Men du, William, om ni ska vi ut och hoppa så måste du ha, eller Filip har jacka på sig. Okej, okay, vad ska jag göra? Och Filip. Ska du hoppa ut älskling? Hopp i hopp. Ska du hjälpa Filip? Idag är det fredag. Alltså jag har fortfarande inte tagit in julrenarna, det är så jävla sjukt. Här är julrenarna. De måste jag ta upp. Eller vad tycker du, Mikael? Ja, de är på fina va? Jag tror också det. Men de är fina. Verkligen. Oj. Är det dinorna? Fred i alla fall, vi har lite vänner och vi ska sitta och prata lite om Lisa och så. Jag har ju kollat på att organisera sånt. Ja. Och jag har alltid undrat en grej. Vem går och köper en vanlig cola? Okej, ni menar inte Cola Zero eller Light, utan en vanlig original cola. Vem köper det? Vänta lite nu. Klipp. När du vill låta den genuina sockersmaken, äkta cola. Är du cool din kisan? Du är jättecool. Oj. God morgon. Idag är det lördag. Och vi har precis suttit och kollat på den här William har fotbollsträning. Det är lite sån här special fotbollsskills-träning typ. Med någon sån här inhyrd tränare från England. Så att han har spelat här, så vi har varit och kollat på. Ja, men bil här. Nu har du råd att hoppa till. Boven. Är det Boven? Boven. Boven, ja. Boven. Och det är bollen. Okej, ska vi gå nu? Pappa och William är där framme. Kom nu. Så man sätter dig i vagnen en liten stund. Nej, ska du köra? Sommar. Oj, det var inte så mycket. Det är bara det. Är det bra? Mer? Ja. Så? Lite mer. Nej, det räcker mer. Ja, för du kan ta med sen i så fall. Hej! Vad vill du ha? Ananas? Ja, jag gillar nog. Så, jag gott, Filip? Så. Nu äter vi alltså lunch här på ett sushi-ställe som heter Is. Och här är min mat. Det är typ hur många sushi-bitar som helst. Det ska bli jättegott. Och som vanligt så tar jag alltid så sjukt mycket wasabi. Så att jag får ont i hjärnan att ta så mycket wasabi. Men jag tycker det är väldigt gott. Har man tagit det? Oh my god. Det var verkligen starkt. Oh. Så långt betalt så gick det så mycket man tar vid. Oh my god. Who are I? Hej! Who are I? Nu har vi handlat en liten present till din kompis som fyller år. Ska du ha godis? Så gott. Godis, Filip? Men du, vi ska plocka en påse först. Oj, kom Filip. God morgon. Idag är det söndag och jag befinner mig i vårt garage. Som är... Ja, ni ser själva. Det är liksom... Inte så fint. Grejen var att när vi flyttade in hit så fanns det redan allt det här som ligger här. Okej, kanske inte allt, men typ de här trägrejerna, påsarna, hinkarna, typ det där. Men typ såna här grejer fanns här liksom, så att...
Ja, vi hade, alltså de lämnade massa grejer här och vi har liksom aldrig riktigt tagit tag i det. Så det tänkte vi göra idag, 3 år senare. Och nu ska vi ta och rensa, helt enkelt. Jag kom på att jag aldrig filmar hur garaget blev igår, men det blev jättefint i alla fall. Jag åker typ inte öppna det för att visa er, men det blev jättefint. Nu så ska jag och Lilin, som vi passar idag, vi ska åka och köpa lite mer hundmat, så hennes hundmat tog slut. Ska åka och köpa det nu, eller Lilin? Ja, köpa hundmat. Så det ska vi göra nu. Nu är vi framme utanför djuraffären och Lilin ska bara kissa. Tycker ni det som gick bra? Kom nu så ska vi gå in och välja lite mat för dig, Lilin. Vilken mat vill du ha, Lilin? Vilken mat vill du ha? Ska du få nosa? Vad vill du ha för mat? Vad vill du ha för mat? Vad vill du ha för mat? Så svårt det är så här, det är matdjungel verkligen. Så då har vi köpt mat, köpte den här. Han tyckte nog att jag var helt, eller det fanns en stabil kille som var i butiken där inne. Han tyckte nog att jag var helt knasig som så här, tog upp en kamera och filmade mot mig själv. Men det viktigaste är att Jelin får välja. Yay! Så ja, nu cyklar vi hem igen så ska vi snart hämta killarna. Okej, nu tänkte jag att vi ska göra något kul idag. Eller någonting som jag aldrig gjort innan. Och det är att vi ska hämta min cykel. Och så ska vi haka på den här, som är någon sån här cykelgrej. Och så ska vi cykla och hämta Filip på förskolan. Kul va? Jag har aldrig cyklat någon sån här släpgrej innan, så det ska bli jättekul att se hur det går. Kul! Nu ska jag bara ta ut den här, så passa lite där. Släpet det här bak. Det går riktigt bra. Så, känns det bra? Ska vi åka? Mm, då åker vi då. Nu åker vi hem. Går det bra? Åker vi hem? Wee, är det kul? Ja.